Yo, aren't you that guy from Reddit? Whom? Storyteller or something? I don't know. Oh, on Reddit? Yeah, that's me, man. Hi. Oh, cool. Anyways, anyone gonna do anything about that tank? Yeah, let me shoot it with my handgun. Oh my god! Wow, good job. Really? Storyteller, really? The pills, pills. Hopefully, it should be fine now. We have a tank right next to it, we can respawn on it. Never mind. Between snipers and... I'm alive! I'm alive! Jesus Christ, I'm dead. Everywhere I looked, doing the exact same fucking thing. Over and over and over and over and over again. Thinking, this time, it's gonna be different. No, please. This time, it's gonna be different. Jag fick så mycket snopp så att jag blev alltså. Åh oh, gud, han fick så mycket snopp alltså. Han blev söndersnoppad. Det är exakt därför inte jag är skådlider. För jag är bara sitter och säger vulgära saker liksom. Casper, can you redeploy SA support please? What did you say, brother? I need you to redeploy as a support role so I can get the supplies. Okay, bro, I will do it once I die. Yeah, and I do it for you, bro. What if I kill you? Will that do?
Well, no, then I would be very sad and salty, and I probably can't do it then. I need the supplies you have now. To let me die of natural causes. Oh, what the fuck! I'm coming. Okay, let's go. YOLO. What are you doing, Jesus Christ? No, don't go in there. It's YOLO. You gotta go outside. I need you to die. Come on. Okay, okay. Show me the fastest way. Ah, it's this way, I think. Remember, natural causes. Yeah, yeah, of course, this way. Of course. Oh, natural causes! No! Oh no, what happened? Oh, that, no! No! Var fan kommer skottet ens ifrån? Jag vet inte, träden lever och kamuflerar. Vill det någonting? Va? Vad sa han nu? Kan de pinga mot motståndarna för fan, eller? Nej, det är nog inget trä och det kommer vara motstånd, jag lovar dig. Det... Ja, det var en sås här, jag menar det. Ja, har du tiltat lite, Johan, redan? Ja, orkigt. Nej, jag skjuter bara någonstans. Det är skitbra det här, vet du. Jag tar eld från vart? Jag fattar inte. Ligger du på något bra ställe bara mitt ute i Ingemansland? Ja. Jag äter kebab. Jag försöker hitta du måste smoka. Det finns inga på den här banan. Tro mig. De förökar sig som råttor där. Men vad är de? Jag fattar inte. Jag bara dör. Nej, det var en fin ordentlig kebab. Väl välkryddad. Om någon börjar som skådlig kan jag ta över när jag är färdig med min kebab. Ja, Ante, vill du vara skådlig igen? Jag tycker du gjorde det så jävla bra. Jag fick bara klagomål. Ante, jag behöver honom. Allt bra. Jag är skitsamma spån på Gärnsson, så behöver inte jag prata med dig. Du skär hellre av med min fingertopp. Ja, då sitter vi här och väntar ska få äta upp sin kebab då. Ni är så dumma huvudet. Ja, då får jag skarta ett klart den. Ja, helvete. Så. Är det vi som är ja, du behöver inte göra mycket, du kan bara upp i kartan och sitta och äta din fucking kebab och så kan du säga ja, en meter, right. Jävlar. Jag behöver veta vart fan outposten är sen. BRB. Jag spånar 0-0. Nu ska Andreas gå och bajsa en kvart. Jag ska gå och skära av med kuken. Nej, behåll den. Nej, nej. Ja, men jag är glad jag har den då, kör på. Den var kall. Du. Hoppen bara dödar Andreas. Ja, kan Squadly sätta upp en OP? Allt på oss, fan. Nej. Command our Squadly sucks, please help. Jag äter kebab från käften. Squadly is currently eating on kebab. He's kebab plate. Squadly refuses to communicate with the team. Det var då. Jävla klagomål. Jag är snart färdig här, håll käften. Can I get a guy on support, please, for some backup garrisons? Yeah, we're running towards brain wreck. Yep, I will drop supplies somewhere around my syrup when I have them available. Oh, yeah, I can. First of all, garrison over there. If you or they get the. Push it out then. For the other, so change. Yep. Okay. Ah, fuck up! Copa! Du skulle inte säga så, Victor. Du vet att han kommer bara skjuta dig i huvudet. Enemy OP in the house, 156. Jag är död. Säg en mening av I'm dead. Jag gör någon som helst nytta i det här spelet. Jag vet inte. Ja, ja. Du ser till mig vad fan jag ska göra. Let's go teabagging. Any other tents on the map you can see, guys? Dog negativ. Right, boys. Get your shovels out. Let's rush him. Han dog igen, ja. Yeah, I got a car, so... Ah, oh, no, I wanted to kill him. Granater, rätt ur. Granater! Åh! Well done. Oh shit, more to the north. I got it, no worries, I got it. YOLO! For das Vaterland! What is it? Ah, fuck me. Joke where the tomatoes goes across the road. Never heard it. One of them gets run over, and the other one says, "Come on, catch up."
That he says that because he actually means come on, catch up. But it's a pun because it sounds like ketchup. For that. Are you really? I mean, wow. I mean, that's what it. I never knew that until I knew that. So like, that was revolutionary. No, I never told it. So well, I mean, yeah. Anyways, anyone gonna do anything about that tank? Yeah, let me shoot it with my handgun. Oh my god! Hold on, let me do the Tom Hanks thing from Saving Private Ryan. I'm gonna shoot with my handgun. Ah, it's not working! Oh. MG in the house behind us. Yeah, first floor. Keep up the good pressure, keep up the fire superiority. I'm gonna grenade it. Just keep firing on those windows. Spread out the guns. Doing worse. Keep up the fire superiority. Yo, guys, keep it up. Brilliant. Routine. What the fuck was that? Hello guys, thank you for watching! Hell Let Loose is an absolutely amazing game and I can't recommend it enough. It's immersive, chaotic and on occasion silly as hell. I'll link it in the description below, so yeah! See you on the battlefield and remember the motto. 3 miles up, 3 miles down. Here I am.